Jerusalems murar. Att bli väktare där, så här står det. På dina murar, Jerusalem, ställ jag väktare. Det ska aldrig tystna, varken dag eller natt. Ni som ropar till Herren, ge er ingen ro. Och ge honom ingen ro. Förrän han upprättar Jerusalem och hela jorden sjunger dess lov. Hur du kallar oss upp på Stockholms murar, på kulturvärldens murar, på nöjesvärldens murar. Att stå där och ropa efter dig, att nedkalla din närvaro, att liksom framkalla din vilja, att därifrån ropa fram ditt rike, att vidga dess gränser, att låta det invadera konstvärlden, musikvärlden, dansvärlden, teatervärlden. Vi ska inte tystna. Vi ska inte sluta. Jag tackar dig Herre för alla som har kommit hit ikväll till den här 6 timmars vaka. I din närvaro. Jag tackar dig Herre för de människor, de gudsmän och gudskvinnor som har lagt ner en fredagkväll för att komma inför ditt ansikte. För att ställa sig i gapet inför dig. Som det står i Joel 2, verserna innan du utgjuter enligt ditt löfte, din ande över allt kött, så kallar du oss att vända om till dig, att riva sönder våra hjärtan inför dig och inte våra kläder, att som präster ställa oss mellan altaret och förrummet eller porten. Och vår förebild Jesus Kristus på Herrens högra sida, som ber för oss varje stund. Du är vår förebild. Du är vår Herre. Du är vår ledare. Så hjälp oss Herre. Hjälp oss att ropa dag och natt. Ge oss mod, ge oss ork. Herre, vi lutar på dina löften så som du sätter de här texterna i Lukas evangeliet kapitel 18 verserna 7 och framåt. Skulle då inte Gud låta sina utvalda få rätt när de ropar till honom dag och natt? Skulle han låta dem vänta? Jag säger er, han ska snart jobb, snart nog låta dem få sin rätt. Så vi åberopar dessa löften här. Till dig dag och natt som förebeder på dina murar, så ska du ge oss rätt. Och just nu denna natt ropar vi till dig och konstvärldens vägnar och musikvärldens vägnar och kreatörernas vägnar. Jag ber Herre, utgjut din ande över dem. Kom till dem just nu Herre. Och jag ber Herre, res upp fler förebedjare. Res upp mer fler väktare. Stå där, hålla utkik, ropa, inte ge dig något.
och vad kontinuerlig bön kan innebära för deras stad och för deras land. Varje väckelse har föregåtts av intensiv bön och ihärdig bön. Och vi ber om väckelse, vi längtar efter väckelse. Dag och natt, natt och dag vi ropar till dig. Jag ber om ett folk som kan beräkna kostnaderna och inse att det är värt det varje gång. Dag och natt, vi ropar. Att lägga ner tiden, att lägga ner sin tid för att vara med dig.